Ja, då ska vi titta hur vi går till portalen för Office 365. Först inloggningsrutan här, skriver i er e-postadress. Det har jag redan gjort. Klicka sedan på OK. Då kommer vi till Bollnäs kommuns inloggningssida. Här skriver vi alltså in BK / ert användarnamn och er e-postlösenord. Och sen kommer ni in. Här frågar om ni vill vara fortsatt inloggade. Lämpligt och svara ja där. Och ni använder alltså Google Chrome. Här kommer vi till våfflan då, där vi börjar med nu, det är OneNote och Teams. Och vi använder dem i online-delen tills vi har fått veta att allt är klart med appar och så vidare. Men då kan ni klicka in på Teams och klassanteckningsboken. Och så ses vi på tisdag.